rutinerat att man har draghjälp där. Wow, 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 wow. Oj. Det har inte stannat. Det finns bara en väg kvar. Kan lika bort. Samtidigt så... Tvåhjulsdrift där då? Samtidigt så... Nej. Du behöver nog drivning på fram för att ta dig fram där, känns det som. Ja, jag tänkte man fick ner baken. Ja, försök kom där. Försök kom där bara, ja. Nej. Det är halt i backen. Ja. Kom där, ja. Lugnt bara nu. Lugnt på grabbar. Jag bara kom. Det var en sväng lite för mycket.
Där har man ju en stor fördel med en diffspärr, för då driver du bägge hjulen. Här släpper det på ena fram så har du ingen drivning framåt. Nu kommer. Ja, bra där. Bakom. Där ja, bra. Ja, det gjorde jag också. Det small ordentligt där också när jag kör förbi. Jag trodde inte att det skulle klara. Det var svårt att köra den. Jag körde ju turnerat här. Kom lite till. Jag tyckte jag var lurigt just när jag backade upp på stenen. Står på klumpen. Ja. Nu. Klart fram där. Klart, ja, fint. Ja, precis. Där har vi anledningen varför man inte ska köpa en förgasare. Vadå, min gick ju. Ja. Det är fan nog att hålla reda på utan att man ska hålla reda på att motorn går också. Inte riktigt på att stå. Ja, där var den jävla stenen där. Ja. Till höger när du kommer ner för backen, Kjell. Ja. Om du kommer ner för backen. You know I feel just like a prisoner. The way you look shook me down. It's so hard to make a move